Hej, jag heter Göran och jag företräder varumärkena Mora Armatur och FM Mattsson och jobbar främst som säljare i distriktet Stockholm-Mälardalen tillsammans med 6 kollegor. Det är så här, vi får ju massor med förfrågningar på att byta blandare när folk har köpt diskmaskiner och de ska ju då tydligen kopplas på varmvatten. För några säger också att det kanske går att koppla dem på... Nej, de ska kopplas på kallvatten. Det är så det, eller hur? Ja, det stämmer. Vi får massor med förfrågningar av folk idag som byter diskmaskiner och ska installera diskmaskiner. Och alla ska tydligen kopplas på kallvatten idag. Vad är anledningen till det egentligen? Ja, för att ta det från början så kan vi säga att någon gång i mitten på 70-talet började vi att förse kökskranarna eller köksblandarna med avstängning för varmt och kallt vatten till diskmaskinen. Här, och och det berodde ju på att diskmaskinen stod på ett känsligt ställe i köket där det saknades golvbrunn där vattnet kunde rinna bort om man fick ett läckage. Och maskinerna hade ju en förmåga att läcka lite vatten och då blev ju skadorna stora. Så därför försågs köksblandarna med avstängning. Så den här ska man egentligen stänga av så fort man inte använder diskmaskinen? När man inte använder maskinen så bör man stänga av avstängningen och det sitter ju enkelt åtkomligt ovanför diskbänken. Mm. Men det här med varm- och kallvatten då? Ja, till en början så tyckte man ju att varmt vatten var ju alldeles utmärkt att använda. Man fick en kortare disktid. Men man kommer snart på att man sköljer inte bort äggviteämnena som följer med disken. Så därför börjar ju en modern diskmaskin idag med att skölja disken, starta programmet. Då brukar man höra att det knäpper till i luckan och disktabletten ramlar ner i botten och blir uppvärmd och diskmedel löses upp i vattnet i botten på diskmaskinen. När vattnet är varmt kör den sitt program och sen avslutar man ju då hela diskbrädet med att skölja och då får man ju klar och fin disk. Sköljer man med varmt vatten är det ungefär som man skulle skölja bilen när man har tvättat den med varmt vatten, den blir flammig. Ja, så det är kallvatten som gäller? Alltså, det är kallvatten på den typen av diskmaskiner som sitter hemma i våra kök. Mm. Och då när man installerar den här, då finns det alltså varmt vatten in, kallt vatten in och sen så finns det en extra anslutning för kallt vatten ut alltså. Exakt, och den levereras alltid utifrån oss ansluten för kallt. Mm, okay. Sen finns möjligheten till samtliga blandare som vi har med diskmaskinsavstängning att ändra det här själv. För vi kan ju egentligen inte hindra någon som nu tycker att de vill spara lite tid att köra diskmaskinen på varmt vatten. Så möjligheten till att välja själv finns alltid där. Och det kan man göra inuti den här? Ett enkelt handgrepp. Så flyttar man på axeln inne under vredet på diskmaskinsavstängningen. Okay. Några minuters jobb och vattnet behöver inte ens stängas av. Och en instruktion följer naturligtvis med blandaren. Hur är det här med vem som får installera liksom, för att försäkringen så ska gälla? Vi anser ju att det ska vara en auktoriserad rörmokare som ska göra det här. Det finns egentligen ingenting som hindrar gemene man från att göra något lagbrott eller dylikt, men vi vet ju hur skadorna ser ut när man har misslyckats med det här, så våra rekommendationer är ju alltid att det ska vara en auktoriserad rörfirma som gör det här. Men vad säger försäkringsbolaget nu om man köper den här blandaren själv, åker hem och installerar och det blir ett läckage? Jag kan egentligen inte riktigt svara på vad försäkringsbolaget säger, men jag tror inte försäkringsbolaget kan hindra en från att göra det här. Det är inte som en elinstallation där det krävs en behörig, utan det här är en tydlig rekommendation från oss att användas av auktoriserade rörfirmor som har exempelvis genomgått säkervattenutbildningen dyrt. Och det här är standardkranar idag, de här som vi ser här. Jag tror att de ser väldigt bekanta ut. Jag har tagit med mig en FM Mattsson och en Mora Armatur. Ja. De här har ju vi tillverkat hemma i Mora och de uppfyller alla dessa krav som finns på marknaden idag för att man ska få installera det här. Du menar det här tillverkas i Sverige alltså? Ja, i Mora. Är det FM Mattsson då? Ja, det är ju samma företag idag. Okay. Så efter en 150 år som det blir nästa år och efter en 80-årig strid mellan företagen hemma i byn så är vi samlade under ett samma. Så det här kommer från samma by alltså? Ja. FM Mattsson i Mora? Kommer från byn Östnor hemma i Mora. Jaha, det hade jag inte en aning. Och det är ju fantastiskt att man kan hålla tillverkningen kvar i Sverige. Det är helt suveränt. Och vi är ju faktiskt med de här varumärkena varumärkesledande i Sverige och en betydande leverantör då i Skandinavien och delar av Europa också.
Vad kostar en sån här kran ungefär ut till kund, till konsument, inklusive moms? Ungefär vad ligger den på? Har du någon annan? Beroende på lite vilken modell och hur man vill att den ska se ut, så någonstans mellan cirka 1500 kronor till 2000. Ja. Sen har vi naturligtvis några exklusiva som sticker ut lite extra, men någonstans däremellan bör man betala för en sån här kran. Och med en livscykel på säkert en 35-40 år så tror jag att man har gjort en god investering till sin fastighet. Det låter helt otroligt. Och här finns det även reservdelar också, att man kan byta ut då om någonting skulle gå sönder. Ja, även om de här nu skiljer sig lite grann till utseende, så är det faktiskt byggt på samma reservdelar. Okay. Så innanmätarna är exakt likadana.